Hej, Christer Edman här. Jag har tider nu, ledigt, för coaching om det är så att du är intresserad. Jag har precis gjort ett blogginlägg där jag tar upp lite grann om min väg till att jag kan gå i pension idag. så att I det inlägget tar jag upp allt ifrån hur min planering har sett ut från ungdomen till där jag befinner mig idag och det arbete som ligger bakom och vad som krävs helt enkelt. för att det har inte varit en lätt resa utan det är en utmaning många gånger och att ha tålamodet för att kunna nå dit som jag befinner mig idag. Att aldrig ge upp utan fortsätta att kämpa trots motstånd och att ha en plan, en långsiktig plan. Så oavsett om du är ung idag och kanske precis börjat jobba eller om det är dags för dig att gå i pension så är du mycket välkommen att kontakta mig. så så kan jag coacha dig. Jag bor just nu i Argentina och har valt att flytta hit.